Har du gått igenom de andra lektionerna i det här avsnittet så tror jag att du redan listat ut vad jag tänker säga nu. Om inte, så lyssna noga nu för här sammanfattar jag allt du behöver tänka på när det gäller din röst. En röst som fångar publiken är varierad. Varierad vad gäller volym, rösthöjd, tempo och pausering. Den är anpassad till hur publiken mår och hur snabbt de kan ta in det du pratar om. Och förändras under presentationens gång. En röst som fångar publiken är full av energi, inlevelse och närvaro. En röst som fångar publiken är behaglig att lyssna på. Samtidigt är det din naturliga röst. Den uppfattas inte som spelad eller oäkta. Så, nu när du har fått veta det så ska du se till att träna din röst så att du också kan fånga din publik. Lycka till med det!